Yes, då har jag tagit mig till NKT Arena igen och satt mig ner här för att snacka lite med våran sportkoordinator Erik Belin. Tjena Erik. Hej, hej. Hur står det till med dig? Jo men tack, det är bra. Jag trodde det skulle lugna sig men det är fullt upp fortfarande. Det är så alltså? Ja. Du, om vi först börjar lite med dig. För den som är ny kanske i klubben eller den som inte riktigt har koll av annan anledning. Vem är du? Skulle du kunna beskriva din roll i klubben? Ja, jag har ju titeln sportkoordinator. Kom väl in i årsskiftet och skulle koordinera sporten inom elitverksamhet. Där det innefattar hela elitverksamheten. Försöka få lite mer återväxt i våra egna led och få spelare upp i seniortruppen. Sen har det här sedermera blivit någonting mer åt sportchefshållet skulle jag kunna tycka, tillsammans med Patrik. Tillsättande med årets seniortrupp och annat som har tagit jättemycket tid. Så huvudsakliga uppgifterna har väl blivit lite sidosatta, men det jag kom in ifrån från början är väl det att jag ska jobba med mer här framöver, men nu har det varit mer sportchefsroll kan jag tycka. Men det har varit kul, det är roligt. Och det är det jag håller på med. Härligt att höra. Du, jag tänkte vi ska snacka lite om våra nyförvärv. Ni har ju redan fått in väldigt många som verkar väldigt spännande. Men om vi börjar med Maxim Maltsev, hur ser status ut för honom? Ja, det är ju lite speciella tider. Maxim är på väg. Vanligtvis så brukar man kunna ta hit spelarna trots att inte alla papper och sånt är klart på plats för honom i Ryssland och så. Men nu är det lite speciella tider. Så han kan inte resa ut ifrån Ryssland förrän han har fått sitt kort, om man säger. Det är vi har ju fått ett arbetstillstånd godkänt och all den här processen där vi kan göra, det är klart sedan tid tillbaka. Men just nu väntar bara han på egentligen det här kortet till att kunna resa ut ifrån Ryssland. Så det är lite segt att just den här tiden råder och att de har utreseförbud. Många länder har inreseförbud men Ryssland har ett godkänt land och det är Turkiet. Och där är ingen idé att han reser dit. Utan vi får vänta till allt är klart. Och det är klart, vi vill ju få hit han så snart som möjligt. Hoppas den här veckan. Det vore konstigt annars, men Så ser det ut. Härligt. Sen har vi ju också två kanadensare som det pratats rätt mycket om. I Ridley Gregg och Connor McLennan. Ja. Hur ser status ut där nu? Den har blivit förändrad. Och det är väl på förekommande anledning att jag sitter här också. Det blir ingen Connor eller Ridley i Karlskrona Hockey. Tyvärr. Det som har varit segt att få hit dem, det har varit att vi inte har fått godkänt övergången från deras nuvarande förening till oss. Och här har både Kanadas hockeyförbund varit inblandat, men även internationella hockeyförbundet som har gett Kanadas hockeyförbund längre svarstid vid två tillfällen faktiskt. Och vi har haft god kontakt med Svenska Hockeyförbundet. Vår kontakt har varit jättebehjälplig och hjälpt oss med allt som vi behöver inkomma med. Men tyvärr så har det visat sig att vem vågar säga om vad de har sagt och så. Men spelarna har valt att stanna i Kanada av någon anledning. Jag och Patrik har fått kontrakt påskrivna, transferkorten är påskrivna. Det kan ju låta lite konstigt här att sitta och säga att inte spelarna kommer helt plötsligt. Men vi har ju gjort en regelrätt övergång. Vi har skrivit på med spelare som vi helt och kallt räknar med att de ska komma. Så det har inte varit några konstigheter för vår del. Utan att vi sitter här, det är nog mer påverkan från Kanadas hockeyförbund och på deras framtid gällande hockey där. Med landslagsplatser och annat, jag vet inte, men Ridley och Connor har på en veckas tid svängt i frågan och valt att stanna i Kanada. Tyvärr, säger jag då, för det är riktigt tråkigt, men det ligger inte i våra händer, så vi kan inte göra något mer än att acceptera och gå vidare. Precis.
Är det kanske till och med så att ni kollar på ersättare för tillfället? Ja, det gör vi. Jag och Patrik hade ett kort snack igår och har valt att vi får återkomma under onsdagen, tror jag det blir. Vi har valt att sätta den här dagen till att försöka hitta alternativ, och sen imorgon har vi en liten avstämning så får vi se vad vi hittar. Men det kommer gå ganska fort nu. Jag menar, vi hade ju räknat med att Ridley och Conor skulle vara här nu och träna med laget. Men i och med att de har förhalat den processen från Kanadas hockeyförbund så har ju inte vi fått hit dem. Jag hade väl räknat med att bara boka flygbiljett. Eller att de skulle göra det och flyga över här den här veckan. Men eftersom det här beskedet kom så blir det inte så. Tyvärr. Det är såklart tråkigt att höra, men vi blickar framåt ändå, Erik. Ja, men det får vi göra. Vi kan inte göra något annat. Det är bara att tugga i sig. Man är ju rätt luttrad i den här föreningen nu, tror jag. Och det tror jag alla är. Sen är såna här saker aldrig roliga. Men vi har gjort vårt och vi kan bara beklaga egentligen att det har blivit som det har blivit. Men vi får blicka framåt. Så är det. Så är det. Absolut. Skulle du avslutningsvis vilja hälsa någonting till fansen ute i Karlskrona? Ja, men det är väl lite det jag är inne på, det här med tålamodet. Det är ju beprövat när man är verksam i den här föreningen, men snart så är vi här vid seriestart och hoppas att ni får komma in och titta. För jag tror att det kommer bli en rolig säsong och intressant säsong med publikfriande hockey från vår sida. Så att det är bara att hålla i och vänta på att ni får komma in, så hoppas vi blir så snart som möjligt. Absolut. Mm. Tusen tack för den här lilla pratstunden, Erik. Tack så mycket. Vi ses där ute. Ja, det gör vi. Och hoppas nästa intervju blir lite mer positiv. Det blir det nog. Ja, tack. Tack.